gott folk, nu har det återigen blivit dags för mig att dela ut resepresentkort hos Ving värda 15 000 kronor per lott. Och varför inte göra det här i Hyltebruk? Nu kör vi! Vänta förresten, jag kom ju på. Idag vill jag faktiskt rikta ett extra stort grattis till min sköna kollega Sandra Dahlberg. Hon fyller nämligen år. Stort grattis och hurra! Här inne jobbar Eva. Häng på. Hej Eva. Hej. Får vi ta med dig utanför disken här? Anders, du har en lott hos oss. Det innebär 15 000 kronor i resepresentkort hos Ving. Stort grattis. Tack, tack. Tack själv. Tack. Ja, har du Eva. Du har ett gäng lotter hos oss du. Ja. Ja. Hur många som helst känns det som. 15. 30. Du Anita, du har ju tre lotter hos oss. Det betyder att du har 45 000 kronor att resa för hos Ving. Grattis! Så hemskt mycket! Yeah. Vi har pratat om resa till Thailand till jul. Jaha. Ja, då kan jag ju använda dem. Jaha, det kan du faktiskt göra! Och här, vi är inte i mål på långa vägar, ser du. Bengt Ove Bogren. Eva-Maj Bogren, ni får 15 000 kronor var att resa för hos Ving. Stort grattis! Tackar! Stort tack så mycket! 150 och 165 000 kronor att resa för. Grattis! Tack! Stort grattis! Nej, Karina verkar inte vara hemma. Men vad är det? Då får vi väl vänta tills hon kommer hem då helt enkelt. Nu kommer vi. Vad i helvete gör ni här på min gård? Hej Karina. Hej. Är detta sant? Ja. Välkommen hem Karina. Tack. Min första fråga är så här. Vart vill man åka om man har en drömresa? Vad skulle det vara? Oj. Så långt. Det har jag inte ens hunnit tänka på. Alltså nej. Har du aldrig tänkt så här? Men åh, dit skulle jag vilja åka. Någon västindisk paradis. Eller Hawaii då. Får dra till med något. Vi får se om det är så att du landar i Hawaii eller vart det kan bli. Ja, ja. Du har nämligen vunnit 30 000 kronor i resepresentkort hos Ving. Wow, tack. Så häftigt, tack. Ni ska med in och ha kaffe då. Ja, varför inte? Jag menar, min Latcholajbanåda, den är ändå tom. Jag är klar här i Hyltebruk. Ja, men vad kul. Ja, härligt. Hörrni, vi är klara för idag och ni gör vad ni vill. Jag ska dricka kaffe med Karina. Hej då. Vad härligt.